Hej och välkomna till Örebro Svenska Svep-TV. Idag har vi med oss Johan Bugdaj. Johan Bugdaj, förra helgen hade vi premiärmatch mot FBK Karlstad. Och lite reflektioner om den matchen. Ja, jag tycker vi börjar bra. Bra inställning och det är alltid kul att spela premiär. Tycker vi gjorde en riktigt bra första halvlek. Leder med 0-1, kommer ut i andra och tappar. De får 1-1 tidigt. De får energi, vi tappar energi och sen får de även 2-1 som leder till att de vinner matchen. Ja. Som du själv sa, vi förde första halvlek, tappade i andra och gjorde även 1-0 målet. Ja. Kan du berätta lite om det? Ja, det kommer ett uppspel från vår backlinje som går på Igor. Han skarvar bakåt till Binay, tror jag det är, som slår ett inlägg som blir en situation, deras målvakt och Rabi då, så kommer det en retur så jag bara bredsar här inne. Det är inte speciellt snyggt men effektivt. Det är skönt. Och nu möter vi IFK Örebro, ett Örebro derby då. Ja. Hur känns det då? Vad kan vi ta med oss från FBK Karlstad som vi ska förbättra oss på idag? Jag tycker vi ska ta med oss inställningen från första halvlek att vi måste verkligen kriga. Det spelar ingen roll vilket lag man möter, vi måste verkligen ge 100 i alla situationer. Och inte tappa det som vi gjorde borta mot FBK då. Så det är speciellt i alla fall att möta IFK Örebro, tycker du? Ja, verkligen. Det ska bli kul. Det är derby som sagt, så man får komma hit och känna på hur det är att spela på en show mot oss. 3 poäng? Absolut. Låter bra. Tack så bra. Tack. Hej. Hej. Hej och välkomna återigen till Örebro Svenskas webb-tv. Idag har vi med oss även Gabriel Somi som var med och spelade matchen mot FBK Karlstad. Hur upplever du matchen? För att vi förde ju till exempel första halvlek, övertygade ganska bra. Sen tappar vi spelet markant i andra halvlek. Hur upplever du det? Vad tror du gick, vad som var bra första och vad vi gjorde dåligt i andra? Det kändes väldigt bra i första, som du sa. Det var, alltså, vi var aggressiva över hela plan. Och ja, över hela plan så tyckte jag att vi hade kontroll på dem. De skapade inte några farligheter eller så. Och sen i andra vet jag inte, det kändes som att vi tappade lite i aggressivitet. Vi lät dem ändå upp, slå avgörande bollar och så. Viktor! Du behöver kolla! En sjuk gymnast! Jag vet faktiskt inte. Idag är det fredag. Imorgon möter vi IFK Örebro på lördag. Yes. Vår första hemmamatch. Även ett lokalt derby. Hur ser du på den matchen? Du har ju mött dem nu 2 år i rad. Hur tror du de kommer spela? Ja, det är ett väldigt fysiskt starkt lag. Det är inte ett spelande lag direkt. De slår väldigt mycket långbollar och så krigar de där uppe. Så, jag tror vi tar dem här. Det låter bra. Tack så bra. Tack själv. Hej och välkomna igen till Örebro Svenskas webb-tv. Nu har vi med oss vår huvudtränare Nuri Abrahamsson. Nuri, vi hade borta match mot Karlstad. Den förlorade vi med 2-1. Vi har frågat övriga vad de tycker. Men nu ska vi ta din åsikt om den matchen lite lätt bara. Ja, alltså det vi ska ha med oss det är ju i princip första 45 minuterna. Resten har vi lämnat i Karlstad. Vi ska ta med oss det positiva. Och nu är det en ny match, nya förutsättningar inför morgondagen. Imorgon är det viktigt att vi är med och krigar om poängen och ser till att få med oss några poäng så att vi får en bra, skön start på seriesäsongen. Så det är en oerhört viktig match för oss imorgon. Ja, vi möter ju som sagt IFK Örebro. Vad vet du om dem? Inte så mycket.
egentligen. De har ganska mycket som oss då, nya spelare, ganska mycket nytt i laget då, så jag har inte sett dem, jag har sett dem när de har tränat före och efter oss, det är väl det enda vi har sett utav dem. Men det ska vara ett fysiskt starkt lag som lever på sina kontringar och liknande, så vi ska försöka se till att låsa så att de inte får till någonting framåt mot oss då. Och en sista fråga, hur ser truppen ut inför morgondagen? Skador, känningar? Ja, vi har ju 3-4 stycken som är tilltänkta startspelare som är frågetecken på, och vi har några sjukdomar, så att jag hoppas att det ljusnar framåt imorgon, så får vi se hur det ser ut imorgon, hur det blir för startelva och liknande. Okej, då får vi tacka för dig och önska lycka till. Tack så mycket.